Välkommen till ännu en videoblogg. Idag tänkte jag prata om upploppen i England. Det var upplopp som startade med ett polisingripande där en familjefar som hette Mark Duggan blev skjuten till döds. Och det här sen resulterade i enorma upplopp runt hela London och även i angränsade städer runt omkring och upploppen spritt sig till. Och folk har ju diskuterat vad det här har berott på. Duggan verkar bara ha varit en utlösande faktor. Det måste ha funnits någon slags missnöje som har grott i förorterna. David Cameron, han kritiserades hårt för att han var på semester när det här inträffade. Och sen, inte förrän upploppen var i full gång, så kom han hem från semestern och började agera. Och då när han kom hem, så för att rädda sitt eget ansikte, så beslutade han väl sig för att sätta hårt mot hårt. Och första förslaget som han kom med, det var att sprida bilder på stora tv-skärmar över hela London där misstänkta plundrare visades upp för att kunna identifieras. Och det här är faktiskt ett, ja, i och för sig är de misstänkta för brott, så då är det väl okej, va? Men det är lite grann i gränslandet, gråzonen här, va? För den personliga integriteten att visa upp bilder på folk då, som fortfarande inte är dömda. Men Cameron kontrade med att vi ska gripa de här personerna till varje pris och vi ska inte låta mänskliga rättigheter stå i vägen. Exakt så uttryckte sig Cameron. Och där, i och med det uttalandet, så har han liksom passerat någon slags gräns för vad som är lämpligt i en liberal demokrati, kan man säga. Och nästa uttalande som jag tycker var ännu värre, det var att i framtiden låta inte bara poliser ingripa mot demonstranter, utan även låta militären ingripa mot demonstranter, till exempel vid OS i London 2012. Här har vi alltså ett system som är så pass urspårat att fattiga människor inte har något sätt att kommunicera sitt budskap till den styrande eliten annat än att ta till gatan. Och trots de här repressiva åtgärderna, som jag sa, knappast passande för en liberal demokrati, så har ändå reaktionerna låtit vänta på sig. Inte förrän han kom med tredje utspel så exploderade de sociala medierna. Nämligen genom att Cameron föreslog att censurera Twitter, plocka bort konton. Och då fullkomligt exploderade Twitter och andra sociala medier i en orgasm av kritik mot Camerons förslag. Ja, ett förslag som förflyttar tankarna tillbaka till östra delen av den för övrigt idag jubilerande Berlinmuren. Och nu har till och med utrikesminister Carl Bildt reagerat. Det var nämligen så här att den kinesiska tidningen som är knuten till diktaturen i Peking, Global Times, skrev så här och hyllade David Camerons förslag. De skrev så här: nätkonversationer sporrar människor till våld. Och Carl Bildt kontrade genom att skriva så här på Twitter att applåder från Peking är knappast smickrande. Slutsatsen är att mänskliga rättigheter är ingen självklarhet. Det är någonting som vi måste kämpa för. Och vi kan inte låta myndigheter utnyttja upploppen i London för att flytta fram sina positioner i deras spel, som för att inskränka våra mänskliga rättigheter. Vi måste skydda de mänskliga rättigheterna och vi måste jobba för det hela tiden. Jag måste jobba, du måste jobba, alla måste jobba tillsammans. Ingen kan göra allting själv, men tillsammans, alla kan göra någonting, och tillsammans så kan vi rädda de mänskliga rättigheterna och se till att vi får leva i en värdig framtid.